Man kan kalla det egentligen för ett one-off-projekt. Ingen har byggt något liknande. Vi egentligen uppfinner hjulet, det vi gör nu, eftersom det aldrig varit gjorts förut. Lite orolig med att allting ska byggas från grunden och byggas platsbyggas, så blir det ju lite annorlunda mot hur vi normalt sett arbetar på Scania. Ja, men alla detaljer är ju superviktiga inom toppidrotten och det är ju små marginaler vi tävlar om. Och kan man hitta de här grejerna som gör det lilla sista, det kan ju göra skillnaden på de här tiondelarna som behövs. Processen börjar ju alltid med att man vill ju träffa arbetsgruppen inom Scania och förstås alla som är involverade mot kunden, i det här fallet skidförbundet. På deras input och känsla för vad de vill åstadkomma i den här bussen. Det här är vad vi är på väg. Vi går upp till nästan 15 meter och det här är intressanta kommer nu när vi är inne på layouten då. Det känns spännande att Scania nu vill ta det ett steg längre med den här varianten av bussen då, för att det känns som att det behövs. Vi har växt ur husbilen och behöver något större utrymme att vara på. Att man stretchar upp och skräddarsyr mot den, annars får den här raka del. Du tycker jag har så mycket tomutrymme. Nej, men vi försöker ha så sitsen trollas bort här under någonstans. Ja, exakt. Ja, men då får man ju bara skippa förvaring i den delen. Vi delar in egentligen bussen i 3 sektioner. Omklädningsdelen, behandlingsrummet, själva liksom relaxavdelningen. Vi pratar om mat och dryck, strategiska genomgångar med skärm och info. Och sen har vi själva färddelen längst fram där vi nu kan ackommodera för 12-14 personer och följa med. Men här blir det mer liksom som en foyer-aktigt när du kommer in. Du kan hänga av dig kläderna, snabbt kasta av dig liksom, utrustning. Så det här kommer att vara ett fritt utrymme. Men sen kommer vi in då i den här sektionen. Det finns en möjlighet, ett utrymme där de kan koncentrera sig på det de är duktiga på och komma ut sen och tävla. Och ändå vara laddade och med full av energi. Nu har vi haft en teoretisk visning på hur det ser ut på pappret. Nu ska vi se den i verkligheten. Och vi har fortfarande möjlighet att påverka vissa delar av bygget. Kliv ombord så kan vi börja diskutera. Vilken pjäs! Helt enorm. Det bästa är att den är ju anpassad efter lagets behov. Ett häftigt samarbete som vi tar till en ny nivå med det här. Jo, vi hade en idé också om att man måste vara förberedd för alla alternativ. Alltså det kan ju vara både 25 grader kallt och det kan vara 5 grader plus och regn. Så att man måste ha så mycket alternativ. Julafton. Det var bättre man kunde ha drömt om. Vi har inte gått in än. Det är ännu bättre inomhus säkert. Halleluja! Jag brukar säga att det heter Längdlandslagets ambulerande kontor, omklädningsrum och fikarum. Här är sängen, eller soffan. Är det köket här då? Det är köket. Och här rent fysiskt så ser du liksom hur stor själva massagebänken tar i anspråk. Så jag har bara ställt upp den. Det är viktigt, dels att ha en plats men också att den platsen inte är där alla andra också har sin plats. Vill man hålla sig frisk så ska man liksom hålla sig på sin egen kant eller undvika där det finns risk för att det finns folk som är förkylda eller någonting. Och så. Det är också den anledningen att vi vill ha ett eget omklädningsrum. Då är vi inom vårt eget lag. Ja, jag hoppas verkligen att vi hinner nu så att vi verkligen kan visa den här när vi har lovat att den ska vara klar. Jag känner mig inte lättad utan snarare liksom att man fylls med energi. De ger ju ifrån sig det här att nu vill jag vara kvar och jobba hårt. Det här ska bli riktigt bra. Efter alla intryck och diskussioner, då samlar man ihop det man har i huvudet, den visionen man har och förfina de detaljer med. Att man mer och mer kunde fokusera på vad de faktiskt ville och eftersträvade. Egentligen börjar med en simpel skiss från Jan som sedan utvecklas till först en 3D-ritning och sen är det bara hands-on all-in, tillverka det riktiga. Jag ser en bild och han har tänkt från början och sen försöker vi bara få den till verklighet så nära som möjligt i alla fall. Vi har ett problem. Vi har ett problem att brottas med för en bra lösning när det gäller överföring av ventilationen till den här sidan.
Men vi måste hantera det här innan Glenn bygger skåpen och förborrar för ventilation. Det går inte att komma. Den största utmaningen har ju varit alltså omklädningsrummet. Där vi måste ju kunna ventilera ut fukten. Liksom, vi måste ju komplettera liksom bussens ventilationssystem relativt dramatiskt här och koncentrera oss på just de här sektionerna med tanke på fukt, värme under relativt korta ledtider. Det är det första en åkare gör när man har tränat och är färdig, så byter man sig torra rena kläder. Det är A och O för att hålla sig frisk över vintern. Det är ju ett elände om man skulle ha tränat nu 6, 7, 800 timmar under våren, sommaren, hösten och så blir man sjuk när säsongen börjar. Största utmaningen har utan tvekan varit tidsplanen. För vi egentligen uppfinner hjulet, det vi gör nu, eftersom det aldrig varit gjorts förut. På det här projektet så är det ju väldigt mycket profiler och vinklar och radier som jag inte har tänkt på att det är en buss innan. Det är ingenting som är rakt där inne. Det är jättebra. Då blir det ändå lite reliefskugga och så får vi en skuggbild. Det är ju roligt också. Det är en utmaning som är rolig. Disponeringen är upp till dig när man ska skära ut. Ja, men du vill fortfarande ha den där. Ja, jag tycker det är bättre att vi gör den bredare delen att sticka ut här. Och den får inte vara så här emellan. Nej, den kommer inte gå in under Nej. det. Den är så här hög. 42. Det vi får nu då, det är ju mer än dubbelt så stort utrymme att vara i och jag tror att det kommer, ja det blir fantastiskt. Det bästa har väl varit nu när vi börjar se slutresultatet, att allting kommer på plats och man får en hel bild hur det kommer att faktiskt bli och hur bra det kommer att bli. Ja, den ligger ju perfekt. Den är som gjord för det här. Jag kände ju ändå under processgången viss tillfredsställelse vad man är på väg emot. Att vi når målet. Så att, ja, nu är produkten klar och givetvis en stolthet att kunna då gå i nästa fas och visa upp den. Han kan man spela spel. Första intrycket när man kliver in här är ju att man är nyfiken på att titta runt i varje skåp och lucka och vrå. Det känns som att här kommer man att tillbringa några timmar och må ganska bra. Ja, men just återhämtningen är ju det som kanske är allra viktigast. Att bara kunna få sitta för sig själv lite grann och inte ha en massa spring runt omkring sig. Så här bak kommer det bli ett perfekt ställe att sitta och ta det lugnt och få lite massage och kanske någonting att äta. Det känns som att den här bussen verkligen underlättar en hel del för oss och ge oss de förutsättningar som vi behöver för att prestera bra ut i tävlingsspåret. Den är dubbelt så stor och det är fantastiskt. Det är ett lyft. Vi är hemskt nöjda. Det har varit roligt och lärorikt, men svårare än vad jag trodde. Man får gå efter ögonmåttet i stort sett, på allt. Så när man får förfrågan så om man inleder att man känner sig jäkligt stolt att få vara med. Och den stolten finns ju med hela vägen. Så att, nej, jag är överväldigad och glad ända in i hjärtat liksom.